Skriv med ett prefix framför enheten och då är det så att tusen gram är detsamma som ett kilogram. Kilo, det är ett prefix, det betyder tusen. Så tusen gram är lika med ett kilogram. Då måste ju hälften, alltså 500 gram, vara detsamma som 0,5 kilogram. Så här då, så 500 gram, det är detsamma som 0,5 kilogram